Ja, jag ska säga en hedersam förlust. Matchen tar blev klart jobbigt att få en tidig utvisning. Tycker väl inte att AIK skapar. De skjuter mycket utifrån och tyvärr är det ett sånt som de gör fantastiskt mål i 1-0 på strax innan paus. Det är klart att det är tufft att spela med en man mindre så länge. Men på något sätt så snackar vi upp oss i halvtid och det är klart att vi pratar om att försöka spela med två anfallare och vara lite mer central. Får väl inte så mycket effekt i början, men för David sjunker gärna ner på sin mittfältsposition där, men Lindströms fick lite instruktioner med sig ut att han ännu mer har försökt pumpa upp honom och att han skulle spela mer anfall. Vi står på och kämpar och sliter och försvarar oss mycket väl. Deras avslut är mycket inlägg som inte händer så mycket och skott. Sen hittar vi målet. Ett fantastiskt mål. Sen har man ju en förhoppning om att vi ska jobba oss till det, men till sist så gör de 2-1 och då är det så lite kvar. Våra krafter är väl inte, de är väl borta. Jag kan inte säga att jag är nöjd med killarna. Det är jag. Så att, ja, vi nöjer oss där. Så gratulerar jag ändå. Tack. Andreas? Det var vår första hemmaseger. Någon som sa innan att det var vi i det sista laget som inte har vunnit hemma. Så att, det har väl alla gjort det nu. Jag är väldigt glad över det. Det finns ju frustration i, inte bara utifrån att vi är en man mer på Friends, utan också utifrån att vi har en poäng på 9 hemma sedan tidigare. Så det är klart att det är bra. Vi spelar en man mindre och gör 2 mål på Helsingborg medan de är en man mindre. Det är väl, det tycker jag är rätt bra att göra. Det är aldrig så. Jag har aldrig varit med om att man har fått en utvisning på det andra laget om man gör en 5 mål och sånt. Men att göra 2 mål hemma när man är en man mer, det är tillräckligt bra för att vinna. Tack. Tack. Några frågor? Hur var det med skador där? Det hände rätt mycket där kring några minuter till utvisningen. Ja, Gassi fick lovet baksida som gick förmodligen av. Vi får se hur allvarligt det är. Och som inte det var nog så fick Arnor också känning i baksidan, men där var det dag så att det var väldigt mycket att välja på. Kvitta hans spelare, så det var bara att göra det bytet också. Men killarna som kommer in gör det fantastiskt bra. Ser du på utvisningen? Nej, jag har inte sett det. Så billigt att det var min spontana, men jag kan säga att jag har rätt. Tyckte den påminner rätt mycket om en utvisning som Mjölby fick emot sig också. Jag vet inte. Jag får se det. Jag säger inte att jag har rätt. Men det var bara en spontan känsla. Hade jag såg någonting i ditt spel idag, eller ert spel, ska jag säga. I ditt spel kanske inte så mycket. Men ert spel som du inte har sett tidigare som du var nöjd med? Ja, vi har inte spelat med en man mer så lång tid tidigare. Så det är mycket som man får se på nytt. Som är nytt. Vi är, vi får ju stort boll innehav, så att, det har vi inte haft så dominant, men det är ju av naturliga skäl. Ja, det blir inte den här flygande farten, men samtidigt så blir det ett övertag i komma boll innehav och flytta bollen. Så att, det var, allting var nytt utifrån i matchen utvecklades. Sen är det, apropå Helsingborg, så tycker jag att när man följer Helsingborgs utveckling av hur de har letat efter formen och hittat den, alltså inte formen i spelet utan spelsystem, så är de ett lag som just nu är väldigt svårt att komma igenom. Det förändras ju mycket när de får en utvisning och tvingas spela Sadiko som mittback. Men sen gör Roar en förändring där med 2 forwards i andra halvlek, och det är bra gjort i det här läget som det är, tycker jag. För att märker man att inte vi riktigt kommer runt på kanterna, då kan det lika bra vara 3 i centralt mittfältet, och då är 2 forwards, då blir det det är jobbigare för oss, för då har man det här framåtdrivet, man vill fram och framåt, så glömmer man bort att fan, om vi 2 forwards, det är som en utvisning, så det är taktiskt klokt. Hur känns det då när man har vunnit första matchen hemma, om du nu bygger på, är det lättnad eller? Ja, jag sa där inne när vi
vi pratade om segern. Att jag struktar ju om det. Det är säkert någon som känner lättnad och någon som känner vansinnig glädje. Och en och känner skönt att göra mål. Så det är nog en väldigt stor blandning av känslor när man kommer med. Är man mer i så lång period och gör mål i slutet av matchen. Så att det är alla känslor är tillåtna så länge de ger oss energi framöver. Även lättnad. Jag var glad, inte lättnad. Andreas, det blir väldigt mycket inläggsspel från er håll. Hur ville ni variera? Eller var det tänkt att ni skulle mata? Nej, jag upplever att, om man ska vara så här detalj, jag upplever att Helsingborgs yttermittfältare, när de blir en man mindre, är inte jättevassa på att stänga utsidor. Utan vi får Lorentzon och Kenny Pay och sånt där ute. Men det är klart, om vi slår sådana inlägg som vi gör, då spelar det ingen roll. Ni ser ju själva om vi räknar in alla inlägg vi slog under matchen. Det var ju upp på läktaren och det var bakom, det var ingen kvalitet alls. Och då ser det fattigt ut. Jag tror inte vi behöver variera så mycket mer om inläggen är bättre. Var det ett taktiskt med kortet i åtanke som du bytte ut Lorentzon? Ja. Det får du ha lite beröm för. Nej, men det jag vet inte, det var också så här på gränsen, men det... Dessutom Kennys tydliga inläggsfot kanske på utsidan där kan. Det blev ett bra läge för det. Så att Lorentzon fick 45 idag. Det var... ja. Roa, fick du säga till Lindström att Fuskla defensivt för det? Ja, det fick han. Absolut. Och att han skulle ligga där och våges liksom, så att han fick störna. Och sen så att han skulle bli spelpunkt och hitta David. Och Borkus var i princip hans enda defensiva ansvar där. Vad sa du? Att Borkus var hans enda defensiva ansvar. Ja, i princip. Men jag får ju berömma min allsvenska debutant AJ Ancelotti. Vi pratade om att de kunde få slå inlägg och vi sa det okej. Okay. Vi vet att han vill det, så att då hade vi väl någon idé om att han sprang ner och hjälpte Peter och låt det. Så att jag tyckte vi klarade det rätt bra. Faktiskt. Men ja. Det blir på två skott utifrån som det blir avgörande istället. Mm.